Vi fortsätter intervjuerna med dig. Vi är obesegrade så här långt. Senast, Huskvarna borta, Smålands derby. Ge mig dina bilder. Tuff match. Ett Huskvarna som var väldigt aggressiva. Jobbade stenhårt. Spelade rakt. Ett rakt spel. Vi kommer kanske inte upp i en jättebra prestation rent spelmässigt. Vi har svårt att få tag i bollen och svårt att hålla bollen inom laget. Fick mest försvara oss. Men försvara oss väldigt bra. En match som innehåller väldigt lite chanser. Men däremot de chanser som vi har är ju väldigt bra chanser. Med tanke på matchbilden så var väl inte ett orättvist resultat. Det som grejer med oss lite det är att vi har ett jätteläge där med Helgen att göra 2-0. Och då hade vi ju punkterat matchen. Men så är det ibland. Det är små marginaler och det var det verkligen där. Det var en släpande fot från målvakten som hindrade oss från att göra 2 mål. Men, när inte spelet stämmer 100 får vi ändå med oss en poäng och det får vi vara nöjda med. Vi har Syrianska ikväll. Vad har vi att vänta oss? Syrianska kommer väl att spela som de andra lagen som har varit här på Myrsjös arena. Väldigt lågt, kompakt. Ligga och vänta på att vi ska göra ett misstag och försöka ställa om snabbt. Vi kommer ha mycket boll och föra matchen och det gäller för oss att flytta bollen snabbt. Efter vi har passat bollen att vi tar nya positioner, vi är rörliga i vårt spel och jobbar vidare i de här löpvägarna som vi börjar hitta mer och mer. Lycka till! Tack!